Hej, jag är Rebecka och jag jobbar på Lövsta seminstation. Jag har varit här snart i 5 år. Här har jag hand om hingstarna, där jag gör morgonstalltjänsten i hingst. Jag samlar dem och labbar hingstlabbet. Men jag gör även allt annat som behövs göras på en gård. Jag kollar beten, jag kollar, hjälper hovslagaren. Jag hjälper dem i seminhallen och seminerar. Jag är seminassistent från ett år sedan. Om jag skulle beskriva mitt jobb med 3 ord så är det lärorik, utmaningar och väldigt spännande och roligt. Min dag börjar 7 och då går jag och fodrar i hingst, gör den vanliga morgonstalltjänsten i hingst. Sen så brukar jag hjälpa dem i seminhallen, hämtar hästar från beten, i undersökningar och lite sådär. Sen så runt lunch så samlar jag hingstarna och ser till att lådor packas inför seminlådorna, skickas. Sådär. Sen när vi är klara med det så släpper jag ut hingstarna som har varit igen. Och så får de käka lunch och vid hagen. Och efter det så gör jag eftermiddagsstalltjänsten. Groomar. Till att stallet ser bra ut. Det är väl hingsvisningarna tycker jag är ett roligt minne. Att de kommer liksom varje år och man får liksom visa upp våra fina hingstar och vi gör det liksom tillsammans, hela teamet. Det tycker jag är väldigt roligt och det är en av de roliga minnena jag har. Det bästa med mitt jobb är att jag får jobba med hästar. Och att här på Lövsta är det liksom varierat. Jag rider bara inte, eller jag gör liksom inte en sak, utan jag får göra allting och man lär sig någonting varje dag.